Nästa. Kostnaden i kronor för att tillverka x liter färg kan beräknas med funktionen, alltså kostnaden. Okej, k av x betyder det. Så har vi a där, om vi svarar på den frågan. Vad kostar det att tillverka 500 liter? Det betyder vår x är 500 liter. Eller bara 500 bara säger jag. Okej. Så vi ska sätta in x där ni ser x. Så har vi k av 500. Så. Det är lika med 75 000. Adderar 12 multiplicerar med 500. Adderar med 0,002 multiplicerar med 500. Upphöjt till 2. Så har vi 75 000. Adderar med 12 gånger 5 är ju 60. Så det måste vara 6 000 här. Adderar med 0,002 multiplicerar med 5 och på till 25, så har vi 25 och sen blir det 4 nollor, så 250 000. Så har vi, och vi skriver här lite här, så har vi 75 plus 6 000, 75 plus 6 är 81, så 81 000, plus om vi 1, 2, 3, så 1, 2, 3, så har vi 250. Multiplicerar med 2 och där har vi 500. Så vill du säga att det var 81 500 kronor. Vi tittar på B. Bestäm K är 12 000. Alltså kostnaden när det är 12 000 liter vi ska producera. Så har vi K av 12 000. Är lika med 75 000 fortfarande plus har vi 12 multiplicerar med 12 000 plus 0,002 multiplicerar med 12 000 upphöjt till 2. Så har vi 75 000 plus 12 gånger 12 är 144 000 plus 0,002 multiplicerar med 12 000 upphöjt till 2. 12 gånger 12 är ju 144 också. Och sen har vi 6 nollor. Och sen har vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så den försvinner, så har vi plus 75 000 där, så har vi 0, 0, 0, 9, 21, 219 000, addera med 144 000, multiplicera med 2, så har vi 288 000. Och då har vi 1, 2, 3, 7, 0. Och sen har vi 507 000 kronor. Och sen den senare, hur stor är den fasta kostnaden? Det betyder när vi har inte producerat någonting, så hur mycket kostar ändå? Så det betyder så här, i C betyder så här K av 0. Så alla med X skriver vi 0, så har vi 75 000 plus 12. Multiplicerar med 0 plus 0,002. Multiplicerar med 0 och upphöjt till 2. Som ni vet, där är det 0, där är det 0. Så har vi 75 000 kronor. Det är vår fasta avgift.